För att kunna skicka dina deltagare till grupprum, så kallade breakout rooms, så behöver du vara värd. Eller i alla fall den som gör det behöver vara värd. Så är det så att du är den som ansvarar för mötet i form av att du är den som pratar mycket, så kan man också ge värdskapet till någon annan genom att klicka på more vid den personen. Så att den som ska dela ut och ha det arbetet med att dela ut personer och ha koll på det till breakout rooms behöver vara värd. Och när jag är värd så ser jag också att jag har knappen breakout rooms. Klickar jag på den. Och nu kan jag bestämma hur många grupprum jag vill ha. Genom att öka på den här. Och ser Zoom förstår genast att i det här fallet passar det att det blir två personer i varje rum. Eftersom jag har två rum och fyra deltagare. Så om jag ökar den så står det 1-2 i och med att det går inte jämnt ut. Så att 2 hade ju varit passande här. Och det som går snabbast och smidigast, det är att välja automatisk tilldelning här. Då slumpar Zoom automatiskt ut personerna i de olika grupprummen. Och du behöver inte göra mer än att hämta hem dem igen. Jag ska visa hur man gör det manuellt. Om vi klickar på Create Rooms så får jag upp en lista. Och där får jag klicka på Assign. Och välja vilka ska ingå i det första grupprummet. Jag tar Gunnar och Opina. Så. Och sen klicka på Assign på det andra. Och då återstår ju bara de två. Om vi nu klickar ner för att se vilka deltagare som finns i rummen. Så kan man kanske förstå att om man har väldigt många deltagare så tar det här ganska lång tid. Men det är så man gör manuellt. Det går också att flytta om man ändrar sig att man vill ha Gunnar i det andra rummet. Och Falle ska vara i det första så kan man göra det på det sättet. Här under options, vi ska ta upp den lite så att ni kan se. Så kan man sätta en timer på när man kallar tillbaka alla så har de då 60 sekunder på sig. En minut på att runda av så att man förstår att man snart kommer att bli återkallad. Under den tiden, de här 60 sekunderna, så kan man som deltagare välja att hoppa tillbaka själv innan den tiden har gått ut. Och gör man det inte så kommer man att automatiskt hoppa tillbaka efter den här tiden har gått ut. Så den kan man ändra på den tiden om man vill. Men vi rekommenderar att man behåller den som 60 sekunder. Om du kryssar i det här alternativet så innebär det att dina deltagare inte behöver godkänna att de hoppar in i breakout room. Men då behöver du vara extra tydlig med att de kommer att göra det, annars kan det bli något förvirrande för dem. Så här finns en del inställningar som kan vara bra att veta. Sen när vi skickar ut alla i grupprummen så är det så att man klickar på Open All Rooms. Och då väntar vi på att varje deltagare ska komma in i rummet. Och när en deltagare gör det så visas det med en grön markering vid namnet. Ni ser att det ploppar in här. Och då vet jag som värd att nu är alla mina deltagare inne i sina respektive grupprum. Och inne i varje grupprum så finns samma knappar som det finns ute i huvudrummet. Nämligen att man kan visa sin video och man kan höra varandra. Man kan dela sin skärm och så vidare. Så att det ser likadant ut inne i ett grupprum. Om jag vill gå in i ett grupprum medan diskussionen pågår så kan jag klicka Join. Vi kan se hur det ser ut. Frågan är, vill du gå in i grupprum 1? Ja, tack. Då står det att det tar en viss stund här. Och då kan jag se här genom att ta fram deltagarlistan att i det här rummet så är har vi två deltagare här som diskuterar hejvilt. Jag kan klicka Leave Breakout Room. Och sen gå tillbaka till Return Main Session om jag vill. Och när jag kommer tillbaka så klickar jag på knappen Breakout Rooms igen. Och då kan jag ta Join på ett annat rum om jag vill det. Men nu tänkte jag att diskussionen är avslutad så jag ville kalla tillbaka alla.
Så då kan jag skriva om jag vill. Jag måste inte det för att när jag trycker här så står det då automatiskt här att nu börjar nedräkning på 1 minut tills alla har en chans att runda av och komma tillbaka. Jag kan skriva till alla här. Nu behöver vi runda av. Till exempel. Och då skickar jag ut detta meddelandet in i alla grupprum samtidigt. Men nu vill jag att de kommer tillbaka så jag klickar på close. Och då ser jag att det står att den räknar ner. Och det ser också alla andra. Och då får man ett val som deltagare. Att antingen kvarstå, prata vidare tills tiden har gått ut. Eller så trycker man på en knapp som heter Leave Now. Och då hamnar man tillbaka i huvudrummet här. Ni ser att Opina, hon har klickat Leave. Hon har kommit tillbaka. Och nu börjar de andra också komma tillbaka, ser jag. Sådär. När jag stänger den här och vi har fler diskussioner om man vill ha det. Och jag klickar på Breakout Room igen så finns den här tilldelningen kvar som det var innan. Och är det så att jag vill slumpa detta på nytt så kan jag klicka på den här Recreate och sen välja att slumpa om dem och sen Recreate 2 rum. Så slumpar den om alla deltagare igen om man vill ha en diskussion igen med andra deltagare till exempel. Så funkar Breakout Room. Lycka till!